ska vi prata mycket EU och Brexit. Nya EU-handelsminister Ann Linde, välkommen hit. Tack, tack. Vi går rakt på sak. Europa vaknade upp i chock på midsommarafton. Gjorde du också det? Det gjorde jag. Jag var i Luxemburg och var på ett möte med alla mina EU-kollegor. Och jag hade lagt mig i trygg förvissning om att de senaste opinionsundersökningarna visade att det skulle bli ett stanna kvar. Och så vaknade jag på morgonen av att flera stycken smsade till mig. De lämnar. Och jag kände stor oro och chock och sådär. Men sen tittade jag ut över Luxemburg och tog ett kort och sa vi kan ju inte förstöra allt det här. Vi måste vara kvar. Vi måste fortsätta trots att den här inte handla i panik. Den här chockartade händelsen ändrar ju förutsättningarna för väldigt mycket av EUs arbete. Och tittar vi då på David Cameron som på något vis valde att göra det här till från en inrikespolitisk fråga till en fråga som berör nu hela EU. Vad tycker du om det? Ja, jag menar ju att det är ju inte så att man ska lösa inrikespolitiska kriser genom att kasta ut hela EU i en kris. Utan jag tycker nog man hade kunnat lösa det på andra sätt. Hur ska vi i Sverige nu och agera då mot EU? Sverigedemokraterna till exempel vill ju se ett utträde från EU. De vill också se en folkomröstning. Låt folket få välja nu. Är det rätt lösning? Nej, jag tycker inte det är rätt lösning. Och jag tycker överhuvudtaget den här typen av väldigt svåra, komplexa frågor. Då har vi valt representanter till riksdagen för att göra massa bedömningar när det gäller ekonomin och handel och alla möjliga frågor. Och låta det fortsätta i lugn och ro. Inte kasta ut oss i mer osäkerhet. Inte spä på den här oron som finns överallt. Det är helt fel väg att gå. Men är det inte viktigt nu då att låta folket få säga sitt som man då gjorde i Storbritannien? Folket säger ju sitt i demokratiska val. Det får ju inte bli så att så fort det blir en extra svår fråga så abdikerar politikerna och säger att den här frågan är så svår så vi låter folket bestämma det på en dag. Och sen så finns det inget ordentligt ansvarsutkrävande ur det. Och vi kan ju se nu på den här lämnasidan i Storbritannien att alla de som drev ut Storbritannien i detta avgår nu. Och det finns inga planer utan man bara lämnar. Carl Schlyter var ju här uppe på scenen alldeles nyss från Miljöpartiet. Han sa att det viktiga nu det är att vi ska hjälpa Storbritannien. Vi ska visa att Storbritannien är våra vänner och att vi ska stå enade här. Är det samma ståndpunkt som du har? Det är ju så här att Sverige är väldigt beroende av bra relationer med EU. Inte minst näringslivet. Vi har 8% av vår export som går till Storbritannien. Ökad tjänsteexport. Vi har ett intresse av att ha ett bra handelsavtal med EU. Och vad betyder det då när du säger att vi har ett intresse? Det betyder att när vi väl vet vad de vill. Vi har ingen aning om vad de vill. De kanske vill ha liksom ett närmare samarbete som Norge. Det tror jag inte. Men kanske, det vet vi inte. Eller så vill de bara ha liksom en hård Brexit. Ni vill bara ett hårt handelsavtal som bara reglerar liksom varor och tjänster. Då ligger det i vårt intresse av ett bra sånt avtal. Vi vill ha en bra relation med Storbritannien. Samtidigt så måste man vara väldigt tydlig med det. Du kan inte säga att nu så plockar vi bort rörligheten för människor och plockar vi bort möjligheten för de 100 000 svenskar som finns i Storbritannien och vill bara ha kvar de delar som gynnar oss. Så kan vi inte ha EU för då faller EU ihop. Mm. Om man då tittar också på det här frihandelsavtalet som är under arbete, hur tror du att det kan påverka ett eventuellt Brexit? Menar du TTIP? Ja, precis. Ja, ja. Ja, naturligtvis så påverkar det därför att Storbritannien är ju en väldigt viktig del för amerikanerna och ett EU utan Storbritannien. Det kan ju eventuellt påverka någonting. Men jag tror fortfarande att det finns förhoppningar även om det är svårt att få ett avtal mellan USA och EU om att underlätta handel. Det är en av de konkreta möjligheter vi har till att öka jobb och tillväxt så är det av handelsavtal även om de nu blir så bespottade av anledningar som jag egentligen inte tycker är så otroligt viktiga. Utsikterna för ett frihandelsavtal om Donald Trump blir president? Ja, de minskar ju till noll. Han har ju sagt rakt ut att han inte vill ha det. Mm. Så hur oroväckande är det då? Det är väldigt oroväckande. Därför att om man har ett
ett USA som blir isolationistiskt och som bygger murar och som inte vill ha bra möjligheter för handel med resten av världen, så är det självklart dåligt för oss. Mm. Det har ju sagts att du är den mest erfarna inom internationell politik inom Socialdemokraterna. Är du besviken att du inte blev utrikesminister? Absolut inte. Alltså, jag vill bara säga, jag har ju gått i skola hos Margot. När jag var 27 så började jag som tjänsteperson när Margot var civil- och ungdomsminister. Och då ville hon att vi skulle börja med EU-frågor. Och jag jobbade med EU-frågor på civildepartementet. Som tjänsteperson, inte som politiskt. Men vi drev ju fram alltså att vi skulle ha debattartiklar om att EU var bra. Vi kallade till en stor ungdomskonferens. Det var verkligen... Jag har verkligen fått väldigt mycket av min syn på Europa och EU från Margot. Så jag är väldigt glad att hon är utrikesminister. Men om du får frågan då, vill du bli utrikesminister? Alltså nu har jag varit EU-minister en månad, så jag kan väl få fortsätta med det ett litet tag och se om det går bra eller om det går åt helskotta. Då kanske jag inte får några frågor alls överhuvudtaget. Regeringen erkände ju Palestina som stat, ett av flera kontroversiella beslut som regeringen har tagit. Mycket hård kritik från bland annat då Israel såklart. Hur ser du på det här beslutet? Jag tycker det är ett av de bästa besluten som regeringen har tagit. Jag har varit engagerad i Israel och Palestina-frågan i många, många år. Jag har väldigt bra relationer med våra partivänner i Israel. Jag tror att det är ett rätt beslut att göra Israel, erkänna Israel och Palestina som stater båda två. Israel är redan erkänt. Palestina behöver bli erkänt. Det är väldigt många stater som redan har erkänt Palestina. Jag tror det är ett 130-tal. Och jag tror att det blir en jämlikare möjlighet att komma fram till den fred som måste komma mellan Israel och Palestina. Vi ska säga det om bara några minuter alltså. Ebba Busch Thor, Kristdemokraternas partiledare som frågas ut av Niklas Svensson, just nu nya EU- och handelsministern. Vi pratar Palestina och Israel. Israel rasade ju, inte så oväntat kanske, Margot Wallström portades från Israel. Det var väldigt starka reaktioner under de här dagarna och de här veckorna när allt det här hände. Hur gick dina tankar då? Naturligtvis så visste vi att det skulle bli väldigt starka reaktioner. Därför att det är ju ändå så att Israel är ett land som vi ska ha väldigt bra relationer till. Hur viktig är relationen med Israel? Den är väldigt viktig. Alltså, och den är historiskt väldigt viktig. Och Israels rätt till sin säkerhet och leva inom säkra och erkända gränser får inte ifrågasättas på något sätt. Samtidigt är det ett faktum att Israel ockuperar stora delar av Palestina, och det är vi emot. Och Palestina, är viktigt är det att ha god relation med dem? Naturligtvis väldigt viktigt också. Alltså jag tror att Sverige måste verkligen se till att långsiktigt ha väldigt bra relationer både med Israel och Palestina. Och jag tror inte det att vi har erkänt som ett bland väldigt, väldigt många länder kommer långsiktigt att innebära negativa relationer utan positiva relationer. Hamas, har du haft samtal med dem? De tycker jag inte om. Jag tycker det är en organisation som står för allting som vi inte står för. Det är en islamistisk organisation som begränsar människors frihet. Jag besökte Gaza precis. Men som har en starkt fäste i just Palestina. Ja, de tog ju över Gaza genom en kupp. Inte genom val utan genom en kupp. Och jag besökte Gaza när de hade tagit över och så hur ett islamistiskt styre kan förstöra en fungerande stat. Jag är väldigt negativ till det sättet att styra. Inga förhandlingar med Hamas alltså? Om det är så att Hamas ingår så småningom i en palestinsk regering, då måste vi ju, precis som att vi har förhandlingar med alla regeringar, då måste vi göra det. Men inga till exempel partikontakter med Hamas eller så. Ann Linde, den svensk-eritreanske journalisten David Isak har ju nu suttit fängslad i Eritrea i faktiskt ofattbara 5400 dagar idag och fortfarande utan rättegång. Vad ska du göra för David Isak? Det är ju, hela regeringen hjälper ju till att pressa på där, och det är ju framförallt utrikesministern och kabinettssekreteraren som sköter det arbetet. Och kabinettssekreteraren har ju nu berättat att hon besökte ju Asmara för ett par månader sedan, och vi gör verkligen allt vi kan för att få David Isak fri, för att alldeles självfallet så måste han släppas. Okej. Ann Linde, tusen tack för att tack du kom hit. Tack. Tack.